fatta om den är äcklig. Ja. Men hon tyckte den var äcklig. Hej Caspian! Hej! Vad ska vi göra för någonting idag? Vi ska äta några saker. Vad är det för saker? Ska du berätta? Nöt. Strösel. Torkat äpple. Flinga. Nöt. Godis. Jag vet inte det där. Det var en nöt. Aha, en valnöt. Spaghetti. Vad där? Mandarin. Ost. Vad det där? Jordnötsring. Vad där? Ostbåge. Pudding. Godis. Vad smakar den? Godis. Smakar en godis. Vilken ska du ta nu då? Vad smakar strösslet då? Strösslet. Smakar det strösslet? Mm. Vad smakar det där då? Jordgubb. Och jordgubbsflingor? Jag vet inte vad det smakar. Den var lite stark. Dicka. Den var så stark. Nu ser det som att du redan borde äta den där. Titta. Och det är den där. Vi smakar den är god. Spaghetti. Jag har sånt här i mitt namn. Ja, det har du. Ett C. Hej, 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 hej! Måste du upp den? Nej, ta inte den. Nu spottar jag. Jag har ätit upp den. Den är min mage. Jag ska svälja upp den ända ut. Oj. Tryck man upp och pröva ner varan kanal. Ni säger så fint där kastas i tron. Ni faller regn, takar vår regn. Ni säger så fint där kastas upp igen.